Välkomna hit allesammans. Varsågoda, sätt er ner. Jag vill informera om att detta seminarium, som alla seminarier här i Öresundshuset, filmas och fotograferas just en hel del i rummet. Så att vill ni inte vara med på film eller foto, så håller jag lite grann sidorna. Hur kan vi stärka marknaden för återvunna materialet när det är dyrare än det jungfruliga materialet? Krävs det en översyn av avfallslagstiftningen kanske? Detta och liknande frågor i ämnet materialåtervinning ska vi prata om här idag. Jag som ska leda seminariet heter Katarina Rolfsdotter Jansson och jag är moderator, föreläsare och författare inom hållbar utveckling, det breda perspektivet. Det är så här att vi gärna vill se så många som möjligt sittande så att vi inte döljer kamerorna bland annat. Så kom gärna fram här, det finns några platser kvar. Ja, vi börjar direkt med bjuder panelen. Välkomna fram Tony Clark, nytillträdd vd för Avfall Sverige. Alldeles ny, jag tror det är bara några få dagar. Välkommen upp Tony Clark. Välkomna fram Åsa Romsson från IVL Svenska Miljöinstitutet och Jenny Svärd som är ansvarig för miljöfrågor på Svensk Näringsliv. Och också välkommen fram Thomas Haglund, Director of Sustainability från Accenture. Jag flyttar hit så får ni bättre plats. Kliv du upp var du vill, Thomas. Tack. Jag tänkte börja prata lite grann, ställa lite frågor till dig, Tony, såklart. Ja. Grillade lite nu när du är alldeles ny på plats. Det känns bra. Det känns bra, ja. Va? Ja. Hur ligger Sverige till vad det gäller materialåtervinning, skulle du säga? Nej, men vad jag förstår på den statistik som jag har haft tillgång till så ligger vi väl okej till. Men mycket mer kan göras. Jag har någon siffra på att vi i Sverige så går ungefär 30% av hushållsavfallet går just till materialåtervinning. Och det är väl egentligen en siffra som är ungefär densamma på europeisk nivå. Däremot så har vi blivit väldigt duktiga när det gäller att inte deponera. Så att, vi jobbar ju med alla stegen i den här avfallshierarkin. Men om man jämför på europeisk nivå så är det ju 43% som hamnar på deponi. Så att vi har ju varit väldigt duktiga på att klättra upp längs den här kedjan. Men mer och mer behöver liksom, däremellan är mycket, men vi behöver ju faktiskt återvinna mer. Vilken placering ska vi sätta oss på? Främst skulle jag tro att vi är. Många tittar ju på oss, många länder är ju här för att lära sig från vad Sverige gör. Och vilka material är vi sämst på att återvinna? Ja, alltså plaster är ju ett material som diskuteras väldigt mycket just nu. Och man kan väl säga att i en vanlig butik, om vi går in i butik, så 44% av de plaster som finns, och det är ganska mycket, det går inte att återvinna alls. Mm. Och där ligger de största utmaningarna? Det är en stor utmaning, men sen skulle vi också säga att textilier är en sån här jätteutmaning. Vi hörde minister Bolund häromdagen prata om att det var 14 kilo per person textilier per år som hamnar i avfallsleden. Och mycket av det här går ju inte att göra någonting åt överhuvudtaget. I alla fall har vi inte infrastruktursystem för att hantera det i dagsläget. Men många jobbar ju på det, och det är väldigt uppmuntrande att höra om kommuner och andra som arbetar med detta upstream, så att säga, att få ordning på detta. Hur ser du på kommunernas roll just för att öka materialåtervinningen? Jo, men kommunerna har ju fortsatt en viktig roll. Jag var på ett seminarium i morse, Åsa pratade just om hur avfallslagstiftningen en gång tiden kom till för länge sedan. Det handlar om miljö, det handlar om sanitetsfrågor och så vidare. Men efterhand har ju mer och mer resurser hamnat just i de avfallsflödena. Och det har ju också skapat de problem som vi står för idag. Och där faktiskt är en tredjedel av det som hamnar i hushållsavfall ett sånt som inte borde vara där. Det är papper, det är förpackningar, det är tidningar. Så kommunerna gör ju ett väldigt stort jobb för att försöka sortera ut det här, få ordning på det och få ut det i de rätta flödena, och där görs väldigt mycket ansvarsfullt arbete, skulle jag säga. Och avfallshantering är en viktig del i vår infrastruktur, och kommunerna ger ju ofta en behovsanpassad service åt invånare och verksamheter. Så kommunerna är såklart väldigt viktiga, men jag tror också att producenternas ansvar i detta är också väldigt viktigt, där man måste satsa i tidigare skede. Jag vet att vi har pratat mycket med FDI, som vi har en samarbetsplattform med, som vi har etablerat, men mycket också deras arbete med att arbeta med producenterna, att jobba mer i designskedet, att jobba tidigt med det, jobba med produkter, få fram produkter som kan finnas längre på marknaden, som kan återvinnas och så vidare. Så där behöver mycket mer göras från producentsidan, det är jag övertygad om. Vad har vi Peter? Där är du Peter.
Du kom, du satt inte på första raden. Peter Engström kom och tittade. Vi saknar ju en viktig person. Tack. Välkommen du, Peter. Tack för du dig. Du var liksom inte riktigt i talarstolsledet. Peter Engström, vd för SYSAV. Välkommen hit. SYSAV är ju arrangör för det här seminariet, så att det är viktigt att Peter är med, tycker jag. Det är ju så att vi framförallt är vi nyfikna på vilka styrmedel, eller hur Peter, som vi kan tänkas få lite svar av er här på. Så jag tänker fråga dig, Tony, vad tycker du? Vad finns det för möjligheter och vad skulle du önska vad det gäller eventuell ändring av avfallslagstiftningen? Nej, men det är ju att kommunerna ska kunna få möjlighet att jobba med förebyggande. Det har man inte idag. Idag kan man inte använda taxan till detta. Va? Så avfallslagstiftningen skulle börja förändras så att det finns möjligheter för kommunerna att arbeta aktivt med de här frågorna. Att förebygga att avfall överhuvudtaget uppkommer. Så att det, där skulle vi se en del förändringar. Mm. Kan det vara lite skarpare? Så här tidigt i uppdraget? Ja, tidigt uppdraget. Andra dagen på jobbet. Nej, men jag har varit ute och också sett att många av de här materialen som finns på marknaden. Vi hörde på seminariet i morse att 16% av den plast som sätts på marknaden återvinns. Men det finns ju bara efterfrågan på 6% av den här plasten. Likaså jag träffade en textilåtervinnare i Holland här för några månader sedan vi var där på en resa. Och kan säga, jag återvinner jättemycket textilier, men det är ingen som vill ha de här textilierna. Så kanske det skulle finnas någon form, vi pratade om mål i morse, någon återvinningsindustrin nämnde kanske man ska sätta mål för hur mycket återvunnet material som skulle sättas in i nya produkter, tillfälls i nya produkter. Kanske man till och med skulle lagstifta om att viss procent skulle av återvunnet material ska in i nytillverkade produkter och så vidare. Så att marknaden för det här har inte riktigt kommit igång, men den behöver en skjuts här av lagstiftningen på något sätt. Och vad det gäller textilier så ställdes ju Sveriges modevecka in. Det kanske ni läste i tidningen idag. För första gången för att branschen inte är tillräckligt hållbar. Ja. Mm. Så det är lite spännande. Där kan vi få in lite mer cirkulära system i modevärlden också. Jenny Svärd, Svenskt Näringsliv har ju tagit fram en rapport som relaterar till det här ämnet. Kan du kort berätta om rapporten, tack? Mm, absolut. Svenskt Näringsliv har ju 60 000 företagsmedlemmar uppdelade i olika branschförbund. Och cirkulär ekonomi är en väldigt viktig fråga för våra medlemmar. Så därför så har vi tillsammans med 14 av våra medlemsorganisationer tagit fram en rapport som heter Cirkulär ekonomi för ett konkurrenskraftigt och hållbart näringsliv i Sverige. Och där lyfter vi upp det behov som näringslivet ser för att kunna ställa om till en mer cirkulär ekonomi. Men vi vill också med det här bidra till Sveriges arbete för en mer cirkulär ekonomi. Och vi vill gärna ha en konstruktiv och aktiv dialog med samhällets övriga aktörer för att hitta gemensamma lösningar. Mm. Så det här är en del i det då. Om vi då vill öka andelen återvunnet material i flödena, hur ser Svenskt Näringsliv på ökad lagstiftning? Ja, vi tycker att det är väldigt viktigt att titta på olika material, för man kan inte ha ett styrmedel som funkar för alla material. Till exempel så finns det ju redan idag en fungerande marknad för vissa återvunna material, till exempel metaller. Så att man måste titta på respektive material och se okej, vad behövs här för att få igång marknaden. Måste titta på den. Och rapporten ligger såklart tillgänglig på Svenskt Näringslivs Absolut, den finns där. Jag kan nämna också att det är också branschbilagor som har tagits fram för att tydliggöra de olika branschernas roll och möjligheter och utmaningar. För att det skiljer sig väldigt mycket åt såklart mellan de olika branscherna. Om man tänker på grön skatteväxling, hur ser ni på det? Bör företag som är bra på det här få liksom möjligheter att beskattas lägre till exempel? Ja, miljöfrågan är ju väldigt viktig och därför så måste vi vara väldigt noga med hur vi styr miljöfrågan. Och miljöskatter kan ju ibland vara ett bra verktyg för att styra en viss utveckling. Men det man ska tänka på med miljöskatter är att är de väl utformade, då ska ju de till slut inte generera några skatteintäkter. Och det gör ju att om man har grön skatteväxling så får man inte in några skatteintäkter och då, de som man då fasade ut förut får man ingen ersättning för. Så därför så tycker vi att miljöskatter ska stå på egna ben. Man ska införa dem för att de i sådana fall är rätt styrmedel för en viss sak, inte skatteväxla. Mm. Thomas Haglund, hur tror du att man kan skapa mer efterfrågan på återvunnet cirkulerat material? Jag skulle vilja säga att det finns ganska stor efterfrågan på återvunnet cirkulärt material. I alla fall på en global basis. Så man tänker till exempel men vi är inte riktigt återvunnen där, plast. En av anledningen till att återvunnen plast är dyrare än jungfrulig plast är ju för att det finns mer efterfrågan på återvunnen plast.
Men det finns många saker som företag skulle kunna göra. Jag representerar ju som konsult mot företag. Vi tittar på cirkulär ekonomi utifrån egentligen två perspektiv, kan man säga. Det ena är resurseffektivitetsfrågan och det andra är se till så att inte vi släpper ut saker på sätt ut i naturen. Och då är materialåtervinning ett sätt att skapa mer resurseffektivitet. Men kanske inte alltid nödvändigtvis det bästa sättet. Det beror på liksom funktion och plats. Och då, vi tror att sättet för företag att driva det här, det är att titta på från affärsmodellen som drivkraft internt. Och då ser vi fem stycken affärsmodeller som med digitaliseringens hjälp, med ökat resurssqueeze så att säga, då, blir intressanta. Och det ena är just att använda mer hållbara material från början när man designar produkten. Den andra är att ha högre kapacitetsutnyttjande som bilpooler och liknande. Och det tredje är att förlänga produkternas livscykel. Så att inte bara fokusera på materialet utan även se till att produkterna används så länge som möjligt innan det blir materialåtervinning. Och sen den fjärde är materialåtervinningen per se. Där finns det mycket att göra, till exempel. Om du tar en bil till exempel så har man ofta samma krav på plasten oavsett om den sitter inne i kupén eller om den sitter i motorhuven. Men i motorhuven har du inte problem med det visuella som återvunnen plast kan ha. Så där finns det mycket saker att bara gå in och ändra kravställningen beroende på vilken funktion plasten har då, som exempel. Den femte modellen, det är produkt som tjänst, och då skapar du ett incitament internt hos bolaget att tänka till från början. Hur bygger vi den här produkten så att den är materialeffektiv genom hela flödet, och att vi som bolag som säljer den här tjänsten kan ta tillbaks materialet. Då kommer vi få en annan drivkraft från början. Jag tycker det är väldigt spännande med digitaliseringen, för den skapar möjlighet. Tidigare var det väldigt svårt att göra det här, men nu kan vi liksom applicera artificiell intelligens för att göra beräkningar som tidigare krävdes professorer för att göra och som kostar väldigt mycket, helt enkelt. Så att, men om tittar på hinder för de här möjliga affärsmodellerna och områden att arbeta med som du beskriver, kan du identifiera något hinder och möjlighet att också undanröja det? Ja, men det största hindret som vi pushar på, det är mindset hos företag. Liksom hela den här liksom linjära tankesättet och KPI:er och sånt som drivs på försäljning, inte på värde. Det är många liksom säljare som mäts på hur mycket de säljer och inte hur mycket bottom line då de skapar, hur mycket lönsamhet de skapar för företaget till exempel. En annan är just sälj. Vi kör ett projekt nu tillsammans med Nordiska ministerrådet. Om man jobbar inom tillverkningsindustrin eller ekosystemet runt tillverkningsindustrin, kan ni gärna prata med mig efteråt. Nu ska vi köra i höst, liksom samla ett helt ekosystem för att se på hur vi tillsammans kan skapa intressanta varianter av de här affärsmodellerna. Det är ett hinder att man inte samarbetar mellan bolag. Och sen så ett annat hinder är också att säljare är vana att prata funktion och inte prata värdeskapande. Legalt sett så i Sverige så är väl avfallsmonopolet ett hinder för kreativiteten då. Men det finns ju liksom anledning till att varför vi har det också då, som har att göra med att vi inte vill få ut saker och ting i naturen. Återvinningsindustrin har ju tagit fram en rapport som heter Trender för cirkulär ekonomi. Jag tänkte att alla ska få reflektera såklart. Men Thomas, om jag frågar dig först. Ska det råda konkurrensneutralitet? Och då är vi inne på det här med avskaffandet av avfallsmonopolet. Hur ser du på den här rapporten, Thomas? På Åsas rapport. Återvinningsindustrins förslag från sin rapport, Trender för cirkulär ekonomi. Jag får erkänna att jag inte är fullt insatt. Helt okej, vi bollar över den till Peter, för att det är ju ett område som du ytterst... Ja, engagerad och jobbar med dagligen på det sättet. Och jag var på samma seminarium som Tony, tror jag lyssnade på Åsa innan också. Och det finns ju andra skäl till varför man har valt att lägga ett ansvar på kommunerna som finns där ju. Och det får man ju kanske respektera, tänker jag, på ett sätt. Men sen så
därifrån till att, för jag skulle gärna vilja höra Thomas utveckla vad det stora hindret är med det kommunala avfallsmonopolet, som jag inte riktigt förstår, därför att från vår sida som är kommunalt ägda så sträcker vi ut alla händer i världen och försöker hitta bra samarbeten, visa vägar till hållbara lösningar och vara med och bidra på ett annat sätt än vad privata aktörer kan göra, eftersom vi har en annan vad ska vi säga, ägarkrav, mer moderata ägarkrav när det gäller avkastning och lönsamhet, som gör att vi kan vara rätt så långsiktiga i lösningar, och då kan vi tillsammans skapa väldigt mycket. Så att jag har lite svårt att se hindret. Vi bollar tillbaka till Thomas. Jag ser hellre möjligheterna. Thomas, utveckla hinderfrågan och sen så vänder vi över till Tony, och sen är det Åsas tur att få en rejäl fråga. Ja, jag är en turist, så att bara med det. Men så som våra klienter pratar med oss om det, så är det att de känner att de inte får ta tillbaka material. Till exempel H&M's kampanj att ta tillbaka textilier från kunderna. Per se så är det inte tillåtet enligt avfallsmonopolet, så som de tolkar det. Och sen så kör de det ändå. Liksom, och det, alla är väl fine med det så länge. Nu ser Peter väldigt förbryllad ut också, Tony. Ja, det är klart att det är tillåtet, ja. Måste jag säga som jurist, det är klart att det är tillåtet att jag går tillbaka med H&M's kläder till H&M's butiker och lämnar tillbaka. Ja. Det är inget olagligt i sånt. Nej. Så det ska man inte påskina. De har väl till och med insamling i vissa butiker? Det har de, absolut. Visst har de. Ja, men de har det. IKEA, och det kanske problemet kanske är när man ska samla in annat än sina egna varor där. Det är just textilier, men IKEA hade ju... Men det är klart, om jag snor mina grannes kläder... Och, ja. Då blir det problematiskt, det verkar rimligt. Tony, du ville reflektera på det också. Det blir ett brott. Nej, men det var jag som var inne på innan. Det finns miljö och sanitetsskäl till att varför vi har en insamling... Sanitet, sa du. Ja, sanitetsskäl till varför vi har insamling i hushållsavfall på det sätt vi har. Och det följer av miljöbalken. Det är, liksom, det är ju ingen marknad som är up for grabs hur som helst, utan det är reglerat av de skälen. Så det är till att börja med. Va? Det andra är att det är väldigt intressant när man tittar på återvinningsindustrins rapport också, som finns med inför det här mötet, om att då tittar man på vad ska man göra för att öka cirkulariteten. Och egentligen, vad är det vi pratar om i rapporten? Man pratar om hushållsavfall. Vad är hushållsavfall? Jo, det är 5% av allt avfall på hela marknaden. Och om vi då plockar bort 35% av det som finns i hushållsavfallet, som är då tidningar och förpackningar, som egentligen är producentansvarsdel, då pratar vi kanske om 3-3,5%. Och Sveriges totala avfall. Ja, Sveriges totala avfall. Och då säger man, ja, för att verkligen få ordning och fart på den här cirkulariteten i avfallssektorn, då måste vi avmonopolisera då 3,5% av hushållsavfallet. Och jag tycker det kan finnas andra saker man skulle kunna göra för att få fart på cirkulariteten personligen. Sen kan man också säga så här, för den frågan återkommer hela tiden. Jag tycker den på något sätt så bromsar den också dialogen som vi vill ha med alla aktörer, genom att vi har då en del aktörer som hela tiden återkommer till den här frågan och pratar om monopolet. Va? Det är ju det problemet att vi... om det är sånt problem med konkurrensperspektiv, men testa det då i myndigheterna. Testa, det finns institutioner som hanterar den här typen av frågor. Testa det då och se om det går den vägen. För ja, men det finns, som jag sa från början, det finns andra aspekter som är grunden till det här. Vi kan inte bara kalla det att det här är en monopolsituation som är ett problem. Utan det är helt andra orsaker. Men testa, det finns legala system för det. Vi är öppna för det. Ser inga problem överhuvudtaget. Ja, ett väldigt aktuellt fall är ju just uppe i domstol nu, det här med McDonalds frityroljor som ju McDonalds gärna vill ta hand om själva, men inte får. Då. Så att det kommer ju att visa sig här. Men ja, många företag vill ju rå om sitt eget avfall och kunna använda det. Men testa. Öka cirkulariteten. Ja, precis. Det kommer ju att testas. Kör fler. Och så om som du är medförfattare till en studie kring möjligheterna för fossilfri avfallsförbränning. Vi behöver ju styra bort plasten ur det som förbränns, eller hur? Och kan du kort redogöra för de två olika scenarier som rapporten menar skulle få bäst utfall? Ja, då ska jag först säga för att IVL, Svenska Miljöinstitutet, som är ett oberoende forskningsinstitut, jobbar med cirkularitet på väldigt många olika sätt, med inom offentlig upphandling, med en bredare plattform, med pilotanläggningar för textilråvara, så att säga, att kunna sortera bättre för bättre marknader, affärsflöden och så vidare. Så det finns många experter där som stör. Jag är ju miljöjurist på
på institutet och deltog i den här studien för att det också handlade om att diskutera olika styrmedel i form av att uppdraget handlar ju helt enkelt om att se hur vi kan ha fossilfritt även från avfallsförbränningsanläggningarna och en stor utifrån ett CO2-perspektiv såklart. Ja, just det, precis. Att helt enkelt ta bort det fossila koldioxidutsläppen därifrån. Och den kommer i huvudsak från plast. Och en väldigt stor del av det är förpackningsplast eftersom de förbränningsanläggningar hanterar hushållsavfall och verksamhetsavfall i och för sig. Men väldigt mycket är från förpackningar. Och då resonerade vi kring olika övergripande styrmedel för att liksom, minst vi uppfattade att uppdragsgivaren Avfall Sverige var intresserade just av de här dialogen. Och då kan man ju ha vissa ytterlighetsperspektiv, men vi konstaterade att det fanns två alternativ som åtminstone var rimliga. Man tittar också lite grann över en övergripande en kvalitativ samhällsvetenskaplig metod för ekonomisk belastning. Och det var det ena var att ha ett 100% krav på materialåtervunnen av fossil plast. Att man helt enkelt när man sätter ut en produkt på marknaden som innehåller fossil plast så har du som krav på dig att du måste åter ta tillbaka den så att vi får det här totala kretsloppet att du helt enkelt måste ta tillbaka den. Ett utökat producentansvar helt enkelt. Mm. Det är ju ett sätt att få bort den fossila plasten från förbränningsanläggningen. Du får bort den från soppåsen. Du har ett producentperspektiv som tar bort kanske det som aldrig skulle ha hamnat i den här soppåsen från början. Alternativt att man har då ett sorteringssystem senare, men före man förbränner det. Det här det kravet blir som alla krav något mer fyrkantigt än vad en prismekanism är, vilket gör att det får lite större samhällsekonomiska problem. Men det går, det är inte regelfrämmande för den europeiska marknaden och att Sverige skulle kunna utöka producentansvaret helt enkelt. Man kan tänka sig att man gör det steg för steg, men ska vi ha fossilfritt till senast 2045 så vi brinner i knutarna att verkligen skruva upp det här. Den andra verktyget som vi tittade på lite mer djupt var det då med en prismekanism. Att helt enkelt säger att man sätter en avgift på allt fossilplast som sätts ut på marknaden. Och sen ger man då avdrag för det när man återtar det. Och det är ju helt enkelt för att de aktörer som återtar allt då kan slippa avgiften och de aktörer som bara ska återta får ett incitament att jobba i den här cykeln. Och eftersom det är en prismekanism så är förutom att den är svår att sätta priset på avgiften. Det är ju klassiskt för sådana system att det kan vara svårt, men hamnar man rätt där så kan man få så att säga, en kedja av ett där aktörer kan förhålla sig lite mer flexibelt än vad man gör i en kravspecifikation. Men båda det här handlade ju om just att få bort den fossila plasten från avfallsförbränningen. Och i den här större diskussionen om cirkularitet och hantering av avfall så tror jag att det är viktigt att se att vi egentligen måste gå mot system där det här som aldrig egentligen var menat för en renhållningsåtgärd från kommunen att det aldrig kommer till soppåsen. Och det är ju ingenting som är förbjudet att ta bort den därifrån. Nej. Det finns många system man kan göra för att det som faktiskt är levande resurser och återvinningsbara resurser, återbruksbara resurser inte är avfall. Och då är det heller inte medel för renhållningslagstiftningen. Men det är ju aktörerna i slutändan av de här kedjan som många gånger bestämmer. Och som medborgare så har vi fått ett mindset att den där soppåsen är till för allt. Att det vi inte vill ha längre. Och det är ju en sån lat mentalitet som ligger. Och där måste vi ju, det måste till en skärpning. Och naturligtvis också prisbilder. För att, jag menar, även om jag inte vill så skulle jag ju, får jag 200 spänn för att lämna min telefon på rätt ställe så kanske det är lättare än att lägga den på fel ställe. Nu börjar vi nosa lite närmare på området styrmedel som vi är väldigt intresserade av. Peter, du nickar där borta och vill säga någonting? Ja, nej, jag kan bara bekräfta det Åsa säger. Vi gör ju plockanalyser på hushållsavfallet vi får in, det som kallas restavfall, när allt annat ska vara utsorterat innan och källsorterat hemma i hushållen med hjälp av FDIs återvinningsstationer och så. Men vi säger att det brännbara restavfallet idag, 64% skulle inte vara där.
25% matavfall som vi har separat utsortering på. Drygt 30% förpackningar och tidningar och så någon liten procent farligt avfall, glödlampor, batterier och annat också. Så vi jobbar ju stenhårt på att få detta bättre. Vi vill inget heller än att få både ut matavfallet till bättre nytta och få förpackningarna på rätt ställe och tidningarna för den delen också. Men så absolut, jag delar helt uppfattningen att vi måste jobba uppströms och hitta incitamenten för att hämta hem förpackningarna mycket tidigare. Nu har det ju blivit ett fokus på att straffa oss som får ta hand om det här som inte går att sortera ut på ett vettigt sätt längre med förbränningsskatten som, ja den har inte kommit än men det finns i alla fall ett förslag på gång vad jag förstår. Och vi är det enda land tillsammans med Danmark som är med i utsläppshandeln och betalar 27 euro per ton koldioxid fossilt vi släpper ut. Redan där har vi en stor avgift som inte resten av Europas avfallsförbränningsanläggningar har. Så vi har ju alla incitament i världen att försöka hitta lösningar uppströms redan i det system som finns. Och då behövs, kan jag säga, inte en trolig förbränningsskatt ovanpå det. Mm. Så dina synpunkter på Åsas två utvalda scenarier, vilket skulle du utifrån ditt perspektiv? Alltså jag tror det som är enklast är nog klimatavgiften med att man betalar in och får avdrag när man lämnar tillbaka. Mm. Den känns starkt tycker jag. Mm. Tony och sen Jenny. Jag instämmer med Peter också. Det är klart att vi har... Jag var besökt ett avfallsbolag häromdagen och de lämnar sitt avfall till förbränning. Då, det som inte går att återvinna och återanvända, det lämnar de till förbränning åt ett energibolag i samma stad. Och de sa att vi har problem nu, för nu vill inte det här energibolaget, de vill CO2-neutrala så de vill inte ta plast och så vidare. Så, men vad ska vi göra med allting då? Ska vi, liksom börja, ska vi skicka det till andra ställen eller ska vi liksom deponera igen? Vad är vi på väg? Va? Och då liksom, på något sätt så lägger man lösningen till problemet till, ja, till kommunala bolag och andra som ska hantera det här. Eller så säger man hela tiden, ja men konsumenterna måste liksom agera här. Konsumentmakten sätter man mycket tilltro till. Va? Istället för egentligen köra uppströms då, va, till producenterna, se till att det är riktiga produkter som sätts på marknaden. Som också går att separera plasten från andra material, för det är inte alltid så lätt, eller hur? Nej. Och jag menar, det är ju redan idag att det finns, vi har hört mycket om de svarta plasterna, färgade plaster som inte går annat åt, plaster med stora etiketter går ju inte att sortera ut. Och problemet är ju också den här blandade plaster, va, där du köper en förpackning som kanske gjorde av olika plastslag, det går ju inte heller att återvinna, så det är ju ett jätteproblem, va, man måste ju gör ett riktigt producent. Jag brukar säga så här också att när en producent sätter en produkt på marknaden, då sätter han ju också ett avfall på marknaden. Mm. Och då måste han ju också känna att han har ett ansvar för det avfallet också. Jag tänkte häromdagen, jag köpte en liten laddare som jag skulle ha i bilen till min telefon. Va? Men laddaren var jätteliten, men det var ju hur mycket avfall som helst bara med denna som jag fick direkt på köpet så att säga. Man kan bli galen i dem. Ja, det är helt galet. Ja. Jenny Svärd? Ja, men jag tror att det är viktigt. Såklart producenterna har ett ansvar här, men även konsumenterna. Jag tror vi måste hjälpas åt allihop här. Och vi vill ju absolut att plasten ska sorteras ut i ett tidigt skede. För att vi vill ju använda den och återvinna den såklart. Så att vi tycker ju inte heller att förbränningsskatt är rätt lösning. Utan man måste jobba uppströms. Så jag tror att vi behöver jobba tillsammans uppströms. Och när det gäller just design av förpackningar så pågår det ju mycket där och man har tagit fram handböcker och annat för att vägleda i hur man kan designa för att det ska vara lättare att återvinna. Så att det pågår mycket inom det området, men vi måste jobba tillsammans tror jag. Och man börjar närma sig, vad gjorde du sen först? Nej, jag tänker att man ska börja vara medveten om att även utsorterad plast, en del av det blir ju i dagens läge en plastrejekt som, ja, som man inte kan hitta återvinnings... det är klart det går att förbättra till väldigt stor del, men jag tänker när det gäller att vi har en fossil källa vid förbränning, den måste vi också då hantera. Det uppfattar jag att det här uppdraget var delvis att också tänka kring hur kan vi på riktigt så att säga, få bort den fossila källan. Och då gäller det att få en ekonomi som också premierar de förnybara materialen. De här, en av lunchrestaurangerna nära där jag jobbar har inte den här svarta plast under byggnaden på sina, tyvärr då än så länge, engångsmaterial, utan det är en kartong i den istället. Mm. Så naturligtvis skapar ett helt annat fotavtryck i återväxten. Nästa gång blir väl, vi har ju en kampanj ute där vi frågar, eller
undersöker i ett forskningsprojekt kunder och kaféer och andra. Så här, hur ställer ni er till att ha med er egen mugg, er egen matlåda och sådana saker? Jag tror att det kommer helt nya, måste komma helt nya sådana incitament, men då måste vi börja prissätta det som kostar miljön, och koldioxidutsläppen är ju en sån. Jenny, du ville replikera? Ja, nej, men vi vill ju gärna se att all plast återvinns i princip. Men visst, idag finns inte riktigt tekniken för det. Det finns ju mekanisk återvinning idag. Men vi tror ju också att det behövs kemisk återvinning för att bryta ner plasten till molekyler igen och bygga upp den. Och då kan man också få bort de här eventuella tillsatserna som man inte vill ha med i den återvunna platsen. Så vi är övertygade om att det behövs kemisk återvinning också av plast. Peter, tankar kring kemisk återvinning? Nej, bara att det är en utmaning tekniskt, ja. men alltså, absolut, det är ju en framtida lösning, det tror jag definitivt. Sen när vi pratar styrmedel, så det jag står och funderar på också kan jag säga, det är att jag ibland blir det symbolpolitik, med all respekt för politiken, men tänk om vi liksom tog ordentliga systemgrepp på hela värdekedjan och hur systemet hänger ihop och satte styrmedel som gör riktig skillnad, inte bara symboliska skillnader, för det är ju det vi faktiskt behöver för att rädda det här klotet som vi lever, som vi hade fyra. Mm. Thomas? Ja, nej, men jag skulle bara säga att jag håller med. Från ett företagsperspektiv så är det väldigt bra med tydlighet. Så att om man bara får tydliga spelregler så är det inga problem att anpassa sig. Och det kommer ju mycket återvinningsteknik nu. Så att också att inte sätta regler som baserat på dagens teknik bara, utan mer neutrala regler. Och då är det ju viktigt att liksom definiera vad är en externalitet och vad kostar den externaliteten. Och sen låta systemet klara av att hantera det. Och då liksom sätta en avgift för kostnaden eller en begränsning där en externalitet vi inte accepterar. Båda de sakerna fungerar ju för företag och för systemet. Om man pratar politiker och politiska möjligheter här, vad ser ni för önskelista, vad ser ni för påtryckningsmöjligheter för att göra detta ytterligare mer snabbt i tempoväxling för att komma till en helt cirkulär system? Tittar du på mig? Jag tittar på alla. Ja. Nej, men alltså, ibland så känner jag bara att vi har en övertro att det är Sverige som ska sätta spelreglerna, men vi är ju faktiskt en del av Europa och miljön har inga gränser och avfallet har egentligen inga gränser heller, utan det här är ju resurser som flödar ganska fritt och ska behandlas där man behandlar dem så bra som möjligt. Så jag tror en hel del av de här frågorna uppströms bör man också jobba med i ett Europa. Det behöver komma upp på EU-nivå. Ja, det tror jag, för att göra riktig skillnad och få en harmonisering inom Europa och därmed få en effektivitet i hur vi behandlar och tar hand om resurserna. Jenny? Ja, nej, men det tror vi också på. Man måste jobba ännu mer inom EU. Det sker ju mycket bra där idag. Och det är viktigt att vi, det som tas fram är att vi implementerar det enligt EU-direktivet också, så att det blir verkligen en harmonisering. Och det är viktigt också, tror vi, för att få kostnadseffektivitet i de återvunna materialen, att man får till rätt så storskaliga flöden. Och då förutsätter kanske det handel över gränser för att man ska kunna investera till exempel i kemisk återvinning av plast eller andra återvinningsanläggningar. Så att jag håller med det helt och hållet. Europaperspektivet är väldigt viktigt, och även det internationella också. Om vi går in på ämnet, Thomas först. Bara en kommentar. Vi pratade tidigare om skatteväxling. Ofta när man tittar på återanvändning av saker och ting och produkt som tjänst och så, då innebär det mer arbete. Och det är ett problem idag att vi beskattar arbete men beskattar inte resurser. Det gör att vi använder väldigt mycket resurser och väldigt lite arbete. Så att sen hur man politiskt sett får till det är säkert en utmaning. Och likadant med hur kan man även kapital är ju väldigt billigt ur skattesynpunkt. Men det hade trycks på hela resurseffektivitetsfrågan, inte bara materialåtervinningsfrågan. Och det är skatteväxling. Ja. Tony? Nej, men vi tycker det är väldigt viktigt med ett producentansvar att komma på plats, ett riktigt producentansvar. Både ekonomiskt och där producenten också får ta ansvar för hela återvinningsbiten. Vi har ju inte ett fullständigt producentansvar idag. Nu kommer i och för sig nya förordningar att träda i kraft 2021 som handlar om fastighetsnära insamlingen. Vi ska samla och sortera ut matavfall i alla hushåll i Sverige. 60% till 2021 och 100% till 2025. Men där producenterna också arbetar idag med fastighetsnära insamling eller förpackningar och tidningar och så vidare. Så att förhoppningsvis kommer det ske en större utsortering framöver så att vi ser mindre av det i restavfallet av de här fraktionerna.
Men, och det är ju en del i att också stärka det här producentansvaret. Men framförallt designen tycker jag är viktig. Visst sker det väldigt mycket, men vi ser ändå enorma plastflöden. Det kommer en rapport från Naturvårdsverket här för en vecka sedan som visar oss på plastmängderna ökar lavinartat i Sverige och hamnar i våra soppåsar. Och det är inte acceptabelt. Och då är frågan, är det lagstiftning vi behöver för design tidigt eller inte? På EU-nivå eller nationell nivå. Men något behöver definitivt göras, och skyndsamt. Om vi ska stärka de här möjligheterna för materialåtervinning så behöver vi också öka flöden, öka volymerna. Det var vi har ju varit inne på här. Och systemen behöver byggas ut. Men hur skapar vi tillräckliga volymer? Finns det några rattar vi kan vrida på där? Ja, ett exempel som skapade ytterligare volymer i plast, möjliga plaståtervinningsbranscher i Europa, det var ju faktiskt att asiatiska länder med Kina i branschen säger nej till att ta emot avfall. Konstigt nog så kom det ju fortfarande även från Europa strömmar, även om de seriösa aktörerna. De seriösa aktörerna säger ju naturligtvis, och inte minst från Sverige då, att det här är ju sånt som de applåderar, för de tycker ju att det är riktigt att man ska ha ordentlig koll på plasterna, men också att man behöver en handel inom ett lite större område för att kunna göra de storskaliga och ekonomiskt effektiva i de delarna där man behöver göra återvinning. Sen finns det ju oerhört mycket att jobba på när det gäller, alltså det är ju inte så att vi har alla de här engångsplastmaterialen liksom. Det var inte så att de liksom, det är inte naturlag att ha dem, utan det här handlar ju väldigt mycket. Vi hade inte dem för. Nej, exakt. Nej. Så att det är ju, det finns ju, tror jag, många intressanta nya affärsmodeller just i att jobba med hela kedjan där som får en annan dignitet. Men under tiden, medan vi har en marknad som ännu så länge inte då har gjort det naturliga och reglerat att alla produkter som går ut på marknaden ska vara möjliga att återvinnas, och det ska också finnas ett ansvar att ta tillbaka och återvinna sådana produkter. Jag menar, det är ju ändå lite konstigt att man får släppa ut saker som sen blir så ohanterliga och förstör återvinningsflöden som man gör. För det förstör ju för hela samhället, och det förstör också för aktörerna. Men under tiden finns det ju andra. På seminariet här tidigare så slås det ju för sånt som fungerar i vissa branscher och som kan fungera på fler produkter där. När det gäller pant, det gillar konsumenterna. Det fungerar. Det är ganska enkelt system, enkel prismekanism. Det nämndes också, jag bara plockar upp idéer som Almedalen är till för att sprida roliga idéer. Den här extraavgiften på ganska ohållbar import från Kina när det gäller saker som vi inte har koll på. Trots att vi har slagit oss varma för hjärtat av en hård kemikalielagstiftning i Sverige, så köper ju svenskarna gladligen in ganska farliga plastprodukter med ganska mycket farliga kemikalier från Asien. Den avgiften som tullen nu lägger på skulle kunna kallas för en kemikalieimportskatt. Som ett styrmedel skulle kunna också vara bredare och sådär. Så det finns ju betydligt mer verktyg man kan använda, men sen är det väl det vanliga, alltså att få det här mindshiftet och principen om att cirkularitet är grundläggande och måste gå till att vara huvudidén för hur materialflödena ser ut. Det borde ju genomsyra även de kommuner som får förslag från enskilda större verksamhetsutövare som har förslag på ett cirkulärt system, att faktiskt se att värdesätta den cirkulariteten och också värdera, såklart, finns det risker med det i förhållande till sanitära olägenheter. Men ibland har man ju också diskuterat väldigt mycket kring olika transportflöden och hur det skulle splittra upp. Och det tror jag egentligen har varit en dålig diskussion att föra, ska jag säga. Men det är en privat åsikt. Jenny Svärd? Nej, men det är såklart mycket. Vi måste jobba på många olika fronter om vi ska få till de här cirkulära materialflödena. Så är det ju absolut. Men där är det viktigt att titta på olika produkter och de förutsättningar som olika produkter har. Producentansvar kan vara väldigt bra ibland, kanske, och pant bra ibland och så vidare. Så det får man ju titta från produkt till produkt då. Och när det gäller just design av produkter och eventuella krav på design av produkter, så det måste ske på EU-nivå om man ska sätta sådana krav. För Sverige är inte isolerat. Vi handlar med EU och vice versa och världen. Och vi vill ju gärna se så harmoniserade regler som möjligt. Och EU har ju till exempel ekodesigndirektivet som idag reglerar energianvändning av produkter. Det kanske man skulle kunna bygga vidare på och även inkludera den här typen av frågor. Det kan vara ett alternativ. Föreligger det några internationella handelshinder för att skärpa det som du ser nu, som man skulle behöva se över? Ja, nej, men ett handelshinder är just det här att det är olika krav i olika länder.
när det gäller till exempel lagstiftning, så det är ju ett handelshinder. Jag tänkte mer specifikt om det är något som du tänker vi skulle kunna trycka på våra politiker för att förflytta. Ja, det är väl egentligen det här med gränsöverskridande avfallstransporter som är ett hinder för att få till den här, de här investeringarna i återvinningsskedet då. Men något som är väldigt positivt är att både ICC, WTO och OECD nu tittar just på handel och cirkulär ekonomi och vad man behöver göra för att underlätta för en cirkulär ekonomi. Så det ska bli väldigt spännande att följa. Thomas? En kommentar. Jag tycker det är viktigt att komma ihåg att materialåtervinning är inte det enda som är cirkulär ekonomi. Och om vi har en biobaserad produkt som vi bränner i en avfallsanläggning, så är det ungefär som biokraftvärmeverk då. När vi började titta på cirkulär ekonomi, då gjorde vi en studie fram till 2030. Hur mycket pengar finns det globalt att hämta baserat på hur mycket värde i materialet det finns att hämta? Och där ser vi att alla de fyra så här, typen av waste som vi ser idag, de står för ungefär lika stor del. Då. Så materialåtervinningen är liksom en fjärdedel av den resurseffektivitet som vi måste få till 2050. Mm. Och till 2050 måste vi bli, för att liksom behålla vår ekonomiska tillväxt, så måste vi bli fyra gånger så effektiva. Så vi måste skapa fyra gånger så mycket värde. Mm. Och då kan vi inte bara fokusera på materialåtervinning, för då kommer vi bara en fjärdedel av vägen. Om man tänker, ska vi återvinna till varje pris? Finns det liksom någon sorts kostnadsgräns för hela systemet där vi, som vi också måste se över? Mm. Nej, men det är naturligt på en marknad att man inte, att allt, det blir marknadens pris som värderar då vad är värt att återvinna. Och där handlar det ju då om att se att det finns tillräckliga incitament för att det som behöver återvinnas. Men det är precis som sägs med förnybara resurser, så är det klart att förbränning inte är en återvinning som är problematisk ur en del andra synvinklar, även om man kan tycka att det är resursförbrukning. Om man hade kunnat använda papperspåsen ett par gånger till, så är det ju synd att den redan brinner upp, så att säga. Så där är frågan, man kan inte gå in och liksom lagstifta om hur många gånger du måste använda en sak för att innan du får låta den gå till annan användning. Utan det är ju mycket någonting som vi lär oss. Och vi har ju någonstans lärt oss att det här med att köpa och slänga bort, medan vi vet att mormor minsann höll på väldigt många saker mycket längre. Vi behövde inte köpa. Så det är lite för billigt att köpa nytt. Det är det vi har, så att säga. Sen finns det ju den här gränsen till när vi måste säkerställa att inte produkter hamnar och förgiftar ute i naturen, eller att folk mår dåligt, det blir sanitära olägenheter. Mm. Den garantin måste vi ha. Och i de här internationella transporter för återvinning, så blir det en delikat avgift att göra balansen mellan när den transporten är till för en effektiv och ekonomisk rimlig och bra återvinning, och när den hamnar om att vi från den rika världen slänger ut våra produkter med ganska mycket farligt material i fattiga länder, och säger att jo, men där är arbetskraften så billig så att de kan återvinna det på ett ekonomiskt sätt, vilket vi inte kan göra. Nej. Men om den arbetskraften är billig just därför att de inte har några arbetsmiljölagar kring gifter och sådana saker, så blir det ju ändå inte bra. Så därför, men internationella Baselkonventionen sen är ju inne i det här, och där har vi ju också från EU, inom internt i EU och OECD, en ganska stark koppling till att man får inte göra ett export till fattiga länder. Och det är ju väldigt viktigt, tror jag, att hålla på den. Vi började prata om styrmedel. Vi ska avrunda med sista fråga kring styrmedel. Väldigt kort. Om det är så att ni känner att ni har någonting mer ni skulle vilja säga, möjliga styrmedel, önskemål kring styrmedel, så varsågod. Vi börjar med Tony. Nej, men jag tänker just på den här sista frågan, frågan om kostnader och så vidare. Men kostnader är en sak, men om man pratar om producentansvar, det är ju något helt annat. Alltså, man kan inte prata om producentansvar och säga att producentansvar kan bara följa upp till en viss nivå, en viss kostnad. Det är inte det handlar. Är producentansvar för produkt som säljs på marknaden, så är den ansvarig för ekonomiska ansvaret för produkten och dess återvinning. För det handlar ju också om andra faktorer om vi tittar på kostnaden. Det handlar om miljön inte minst. Det handlar om vad lägger vi för deponier för kommande generationer och så vidare. Räkna in alla de kostnaderna. Vad är det då för pris vi pratar om? Då kanske vissa produkter överhuvudtaget inte skulle finnas sin väg in på marknaden. Det handlar om ett ökat synliggörande av konsekvenserna av de olika produkterna. Ja, och även miljön, och så ett riktigt producentansvar där man räknar in, internaliserar alla de kostnader som egentligen rör sig om. Ett styrmedel som jag tycker är intressant, vi tittar på det i en forskningsstudie eller ett par, och just kopplat till plast, och det är väl råvarucertifikat för att få en marknad att börja
hitta sina aktörer så att säga, kopplat då kanske då till krav på återvinningsprocent, men vi måste ju få aktörerna de som kan vara en aktör i materialåtervinningsledet. Det handlar om renheten i materialet också. Det handlar ju om att göra rent, men också att hitta en köpare och säljare ska hitta varandra, och då kan ju återvinningscertifikat, precis som vi har haft med förnybar el på elcertifikaten eller certifikatsystem, kan det vara ett av de sektorn vi ska titta mer på. Tack, Jenny Svärd. Jag tycker att det är viktigt med det här helhetsperspektivet som du lyfter här när man utför styrmedel, så att man tittar brett och inte går in för detalj till en början, för då kanske det är lätt att det blir fel. Och sen så behöver vi skapa bra förutsättningar för de återvunna materialen så att de kan bli konkurrenskraftiga, och då är avfallslagstiftningen och inte minst tillämpningen av avfallslagstiftningen i Sverige någonting som vi tror att vi behöver jobba mer med för att underlätta cirkulation. Mm. Och där kommer ni fortsätta trycka på? Det kommer vi fortsätta arbeta med. Mm. Thomas? Jag skulle säga att det finns säkerligen styrmedel som kan accelerera. Jag tycker det finns otroligt mycket att göra med dagens system som företag inte gör. Så att lyft fram hellre det, att liksom utmana sitt mindset av vad ens affär är och hur man skapar värde för kunden. Mm. Det är betydligt viktigare än att vi får lite bättre styrmedel. Då kommer vi lösa det mesta. Tack. Peter Ekström. Ja, nej, men som jag sa innan, symbolpolitik, mindre och rejäl nytta och rejält avtryck på klimat och miljö, bättre. Det tog man sig inne på lite. Nu har vi pratat väldigt mycket plast. Textiler har nämnts, men textiler är ett område som också behöver rätt mycket understöd framåt 2025 när vi ska samla in det separat. Och då vill jag bara liksom slå ett slag på att vi är en av de aktörerna som går in nu och gör en satsning och är beredda, och om vi nu landar alla förutsättningar rätt, att faktiskt investera 40 miljoner i världens första helautomatiska textilsorteringsanläggning. Och det är ett samarbetsprojekt med bland annat IVL som huvudpart. Och den typen av initiativ måste vi våga göra. Och jag tänker att vi som med vårt ägande och lägre avkastningskrav och mindre kvartalsekonomi kan ju göra den här typen av långsiktiga satsningar som absolut inte kommer att generera någon starkt kassaflöde de första åren i alla fall. Utan det måste vi våga göra. Det kan jag ibland sakna lite från privata sidan, kanske, om jag ska utmana lite Jenny här. Att faktiskt våga gå in och ta den här typen av satsningar och riska lite för att visa vägen mot ett hållbart samhälle. Mm. Tack så mycket. Och så har vi konsumentmakten. Vi är konsumenter här allihopa, eller hur? Så där har vi alla makt och möjlighet att trycka på. Tack så mycket för er som följer oss på webben, och tack alla här i panelen. Vi fortsätter att jobba på detta såklart med full kraft. Tack så mycket. Tack.